Patrik Karlsson, nu börjar slutspelet i Djurgården. Hur går tankarna inför matchen, den första matchen? Det ska bli fantastiskt roligt, först och främst. Sen vet vi att Djurgården är ett lag, ett bra lag. Spelar mycket fart och det kommer bli hård kamp. Och vi känner oss redo att matcha det. Hur var träningen här på söndagen, sista inför slutspelet? Ja, det var bra, alla var sugna och vi ska sätta oss på bussen här om en liten stund. Och, man är förväntansfull och sugen på att spela. Du ser väldigt glad ut, som att du har gått och längtat efter slutspel. Stämmer det? Ja, men det är väl det man siktar på såklart varje säsong. Och nu är vi här så är det klart att vi är, som jag sa, förväntansfulla och sugna på att spela. Sista frågan, hur ser uppladdningen ut? Träningar idag, lite lunch, buss upp till Stockholm. Sen är det middag och sen är det förberedelser imorgon där med lite... Vi går in på lite mer detaljer om Djurgården, special teams framförallt och lite sådär. Så det ser ut som en vanlig matchdag. Kört. Ska vi göra.